Han har ju ett rikstotolopp. V75 på Årjäng. Strabana förra året. Grattis Dagfinn. Ja, tack Patrik. 45 gånger på totalisatorn. Hur överraskade du? Ja, jag fick väl positiva rapporter ifrån Fredrik här att han hade tränat rätt så bra, men av erfaring så brukar det vara tränge på löp efter pausen för att komma i orden, så jag kört ett snitt löp men markerat 701 där att sånt som löp hade gått att det var på tid att kliva in i handlingen och när jag drog ut i högra tommen 700 kvar där så syns jag att han kunde vara med i striden bara han inte tulla med galopp. Det är väldigt små marginer, men så länge han hållt sig på benen så känns det ut som han kunde segerstrida. Och det känns som han fungerar allra bäst när han får gå med körspö här i Sverige. Ja, nu har han varit gjort en väldigt många fina löp. Han har tjänat mycket pengar resten, så han har gjort sina löp i Norge också, men det är en luring som jag sa och han är lättare att köra med fisk där när han får på vitt och får inte komplettera sig. Var du någon gång orolig för att den där lilla försmädiga galoppen skulle komma sista 100? Ja, jag känner hästen väldigt gott och han har kritiska punkter, speciellt 550 igen. Han har nu galopperat väldigt mycket och också stick ut på upplöpet liksom, och speciellt när han kopplar grepet har han ju lätt för att slå av farten. Det gjorde han faktiskt idag också, men då är han väldigt väldigt var på drivning och snackar nog särskilt igen då så galopperar han direkt alltså, så det är en spännande häst att köra. Grattis. Tack. Dagfinn Årum skräller här i dubbelcupen. Fredrik Binge managerar tioåringen efter Ara Svartensson, tar karriärens tionde seger.